Det är väl ingen snack idag. Vi förlorar mot ett bättre Örebro, ett mer skärpt Örebro, ett Örebro som ser ut att vara i harmoni, som både jobbar hårt och har spelglädje över pucken. Så att vi känns både uddlösa, tycker jag, framåt. Vi skapar i och för sig en hel del chanser, men det är väl andra matchen på den här säsongen, i årets säsong, där jag tycker att vi tappar försvarsspelet totalt. Och tycker vi är väldigt mjuka framför eget mål, låter dem åka in och göra nästa, det känns som att de får göra 3-4 mål på det sättet, att vi är mjuka framför eget mål. Och vi har jobbat hårt ett tag med vårt anfallsspel och vårt powerplay, som ni gillar att skriva om, som inte har fungerat. Och jag vet inte om det är en bieffekt av det, att försvarsspelet och grunderna i vårt spel har blivit eftersatt, eller vad det beror på. Det var stor skillnad på den här matchen och de två tidigare vi har spelat. Så att full respekt för Örebro, de gör det bra, men jag tror att vi kan höja vår prestation en nivå också. Ja, tack. Jag tycker vi börjar bra första perioden och har ledningen med 2-1, och sen gör vi även 3-1, och då tycker jag att det är vi som dominerar och tar över. Sen får de ju, de gör ju 2 snabba. Det kändes lite orättvist, tycker jag, när de får gå upp till 3-3, om man har sett matchbilden 40 minuter. Men vi var inte riktigt med på de puckarna som gick in där, tycker jag. Vi var lite för överambitiösa i att 4-5 mål där. Sen är det viktigt att vi gör 4 direkt efter. Och sen tycker jag vi skapar fler, och vi gör även fler mål. Så det, totalt sett så borde vi haft ett försprång, tycker jag, på 2 mål matchen igenom, om man ska se till matchbilden. Men klart en bra match, genomförd match rakt igenom, tycker jag. Förutom lite heta där på det där 4-5 målet och tappa markering på ett. Men plus i kanten.